Så det här är min femte bok om relationer. Den heter Realistiska relationer. Vad är realistiska relationer? Har vi inte det allihopa? Är det inte det vi har? Hur ser det ut i ditt liv? Har ni realistiska relationer? Säger du precis det du menar? Och menar du det du säger? Så varför har jag skrivit en bok om realistiska relationer? Dels för att jag tycker alla är värda att ha nära, intima, kärleksfulla relationer. Och jag har sett att ofta har vi inte det i livet. Det som händer är ju att man går in i reaktion och blir som ett litet barn. Sårat litet barn, och så börjar man relatera från den platsen. Och då blir det ingen realistisk relation. Då lämnar man nuet och går in i det förflutna. Eller så blir man sin trotsiga tonåring. Vad som hände mig idag när jag kom in hit, det var att jag hade en sån här stämpel från igår. Och så gick jag fram och visade den, så sa han, nej men du måste ha en ny stämpel. Okej, så jag, ja. Och, men har du biljetten? Då hade jag biljetten, och så skannade hon den. Nej men den är från igår. Så du måste gå och hämta en ny varje dag. Jaha, men då gör jag det, så jag. Och då var klockan 1:30. Och hon sa, men oj, du är den första personen idag som inte har flippat ut av det här. Och det är så vi gör, vi överreagerar ofta. Om någon kommer och kör på min bil, vad händer då? Eller om någon kommer och kör på din bil. Så är det vanligt då att man säger, jaha, du har kört på min bil, vi kan ju sätta oss här nu och prata lite. Utan man går in i reaktion från någonting gammalt. Så jag tänkte läsa lite vad är realistiska relationer. Så det är ju att leva i nuet då, inte projicera. Eller att man har illusioner, det kan ju också vara positiva, så här fantasier, drömmar som man då projicerar på sin partner eller på någon annan, att man önskar att den ska vara någonting annat. Så att jag har skrivit lite om en liten metafor som jag kan läsa för er. Och det är med att förändra en annan människa. Som att kunna se fakta, vad är sant. Vad du ser är vad du får. När du ser en meny på en restaurang och väljer en rätt som du beställer, vad förväntar du dig då att få? Om du beställer en sallad, förväntar du dig då att få just en sallad? Eller hoppas du på att servitören ska komma in med laxrätt istället? Eller beställer du en sallad och så får du den serverad så här? Och så tänker du när du ser den framför dig att den ligger där på tallriken att ja, men jag kan nog förändra den här salladen till laxrätt i alla fall. Och det kan ju vara, man ser då på relationer, man vill förändra, man vill inte se det man har där. Man kanske har suttit och tittat på salladen hela tiden och trodde att man såg en laxrätt. Eller så har man försökt äta en rätt som man egentligen inte ville ha. Och det här smakar inte alls som jag trodde. Vill jag fortsätta att äta? Vill jag stanna i relationen? För att det här är som den ser ut. Det här är fakta, det är ingen projicering. Eller jag låtsas att jag äter en annan maträtt än den jag äter. Eller jag kanske tror att jag vill ha en viss maträtt. Men egentligen vill jag ha en helt annan. Fast jag vågar inte säga det. Så att det handlar ju väldigt mycket om kommunikation. Och ska vi se, nu hoppade lappen ur här. Det är ju bra. Så vad är det som hindrar oss att ha realistiska relationer? Så man kan ställa sig lite frågor. Hur skulle ditt liv se ut om du inte behövde känna in vad omgivningen vill eller vad andra förväntar sig innan du gör eller säger någonting? Man kanske anpassar sig mycket till omgivningen. Eller man låter andras beteenden påverka mig. Och du kanske låter andra påverka dig oavsett
om det är sant eller inte. Och du tar det andra säger personligt utan att först ta reda på om det var så du menade. Du kanske tar ansvar för vad andra personer, hur de ska reagera. Eller kanske till och med hur de mår. Och du gör antaganden och tolkningar och innan du ens vet hur situationen ligger till. Så det är helt enkelt så att man är inte ärlig med vad man känner. Så att det handlar väldigt mycket om att vara ärlig, kunna se fakta, inte bli besviken. Och ofta blir man besviken på de här outtalade, ouppfyllda förväntningarna. Och en realistisk relation innebär att du inte begär det omöjliga från någon som inte är kapabel att leverera det. Utan alla dina förväntningar blir istället mer realistiska. Och det är här laxrätten kommer in. Så att du ser att du har en samlad. Försök inte få den att bli någonting annat. Och realistiska relationer är att kunna relatera moget och medvetet. Och en realistisk relation är i grund och botten att ha ansvar och ta ansvar för det egna, de egna besluten, de egna valen, de egna känslorna, de egna handlingarna. Låter det jobbigt? Vi vill inte riktigt det, va? Det finns, någonstans finns det ju ett litet barn. Så mycket i den här boken handlar ju om, eftersom jag jobbar som relationsterapeut, att man ser det här lilla barnet som kanske inte blivit mött. Så jag har dikter i den här, jag tänkte läsa en dikt som handlar om det lilla barnet som jag har sett. Och den heter Rädd man. Rädd man. Nej du, det finns inga rädda män. Aldrig någonsin har jag sett en rädd man. Aldrig någonsin har jag mött en rädd man. Jag har bara sett alla dessa små, fina, men skrämda och sårade pojkar. De som hade hjärtan som ropade, skrek om att bli hållna. De som hade galler uppsatta framför sitt bröst. De som låter buren sluta in hjärtat i säkert förvar. De som hade bestämt sig för att skydda det de hade kvar. Av sina sårade, längtande, trängtande känslor. De som bär skammen ingen bett om bära. Förutom den stora kärleken, den som på en liten barnaskuldra kan bära den största skulden och skammen från generationer. Av kärlek lätta den börda deras små öppna barnögon inte klarade se föräldrarna bära. Jag har bara sett de små oskyldiga pojkar som ingen ville se eller höra, de som inte fick störa. De som fick vara tysta för att ingen ville lyssna. De som bara ville vara de små och sköra, få skratta och gråta, få leka, få låta. De som behövde vara de som behövde och inte de som behövdes för någon som inte heller har fått. Det de behövde. Så det är så här vi går omkring och försöker relatera. Alla har sitt lilla barn där inne som längtar, som vill bli mött. Och även, jag menar, jag satt och tittade på partiledardebatterna. Jag ser de här små pojkarna och flickorna, det var inte små flickor, men som tar saker personligt, blir sårade. Och sen håller vi på sådär. Så att hitta till att kunna ha en mogen vuxen relation. Det är mycket det den här boken handlar om. Det är övningar också, mellan 21 dagar till en bättre relation. Så man har någonting man gör varje dag, antingen själv, för att relationen handlar ju i första hand om att ha en relation till sig själv för att därifrån kunna relatera med någon annan. Så man har de här 21 dagar i rad, någon övning. Också för att komma närmare sig själv, erkänna vad finns där, vad längtar jag efter, vad behöver jag? Just den här frågan, vad är det jag egentligen behöver? Man går in i reaktion
Och sen finns det ett behov som inte har blivit bemött. Så man kan också, ni kan också liksom fråga partnern, vad är det egentligen ni behöver när de står där och stampar upp och inte är närvarande längre. Och det finns frågor som... För att skapa en relation, vare sig du har en relation nu eller om du längtar efter att ha en relation. Så först titta på, känner du dig redo, villig och värdig att möta någon som stöder, supportar och bidrar till dig och ditt liv. Och som också är redo, villig och värdig att ha den typ av relation du längtar efter. Och om du inte längre skulle välja att separera dig från andra, vilken typ av relation skulle du då ha? Hur skulle din relation se ut om du lät kärleken välja? Så hur skulle du relatera i varje stund om du visste att du verkligen var älskad hela tiden? Bara titta, tänk på det och se om skiljer det sig på något sätt från hur du brukar relatera. Det är ganska tungt och liksom, man behöver titta lite djupare på sig själv. Och så lite dikter här, även med de bästa intentioner, även i de bästa relationer, glömmer vi, gömmer vi oss själva. För att det handlar ju till syvende och sist om dig själv. Och jag ska läsa en dikt till. Jag har en massa lappar här, de ramlar ut. Så att, men om ni köper den här boken så kommer inte lapparna med. De har försvunnit, men i alla fall. Så att mycket handlar ju om det här med barndomen. Det har vi ju hört i all evighet tjatas om att det är barndomen, det som händer, som formar oss. Och jag skriver den här boken även om riktigt tidig. Det riktigt tidiga som händer när vi ligger i magen eller vid födseln eller någonting. För det är ju en separation som alla går igenom. Oavsett om man hamnar i en kuvös, då blir det ju en extra svår separation. Men just separation, man ligger där i mammas mage i symbios med henne och så kommer man ut. Det är ju chock. Och just det här med att hamna i chock, det gör vi ofta i relationer. Så kanske har du någon gång varit i någon situation och plötsligt fått tunghäfta. Men om jag plötsligt skulle sitta här och gud, jag är jättenervös, jag vet inte vad jag ska säga, jag har fått tunghäfta. Är det då realistisk relation? Kommer ni att göra illa mig då? Eller kasta stenar? Eller liksom, om man går in i chock så blir man ju... Det är en livshotande situation. Så någon gång, har någon av er har det hänt att ni plötsligt inte visste vad ni skulle svara eller säga och mer eller mindre fryser till och sen efteråt, nej men gud, jag skulle ju sagt det där, varför sa jag inte det för? Så att man, och det är en chock som sitter där som kommer tidigt, så man kan jobba bort så att man hela tiden är, att det är realistiskt, att det är relevant i situationen. Så man inte överreagerar och man vill inte börja slåss eller man vill inte stänga av och fly och man vill inte, man går inte in i chock. Det är det som ofta händer när vi relaterar. Och så kan vi inte mötas, för vi längtar ju så mycket efter att vara nära, att få våga vara sårbara. Våga vara intima. Alla lappar ramlar bort, så att bara lita. Så... Jag vill inte. Så vad är det då att vara intim? Så i den här boken så finns det... Så står det ju då dels om relationen mellan par, men sen också på arbetet. Händer det någon gång på ert
jobb eller om jag har kunder eller chefer eller kollegor, att ni, börjar argumentera, eller att det är som att situationen, att det är mycket, att det känns som att man överreagerar eller någonting. Så att även på jobbet, så att det finns ett kapitel som heter realistiska relationer på jobbet med kommunikationsmodeller och så. Och så finns det också ett kapitel om intimitet. Att älska, vara närvarande. Det är många som flyr även där, när man egentligen skulle vara allra närmast varandra. Så jag ska avsluta med en dikt till. Det finns en del dikter i den här. Och, eller en dikt. Den är: den dag du är villig att ge dig själv helt och hållet till kärleken och falla igenom, släppa allt du målat upp som skydd, kommer du att upptäcka dess storhet, dess skönhet. Din storhet, din skönhet. Men först då. Innan dess får du snegla lite på den från sidan, undra och drömma. Finns det kanske något mer? Och det gör det. Gör det. Alla kan ha realistiska relationer, mera kärlek, mera närvaro.